Hej och välkomna till... Vart är jag egentligen? Vart har jag hamnat? Jag hamnat på något torg här i Europa. Om ni såg förra videon så vet ni vart jag är. Jag ska alldeles strax avslöja det. Vart är jag egentligen? Ja, jag är i Litauen. I en stad som heter Knaus. Något sånt. Och i förra videon så avslutar vi med att jag höll på att bli hotad på en från vandrarhemmet. Jag vet inte hur det går med den här. Jag har inte varit tillbaka på vandrarhemmet. Men här har vi centrala Knaus. Väldigt trevligt torg här. Stor kyrka. Väldigt, ja, lördagkväll. I Litauen. Folk är glada. Trevliga. Jag undrar varför jag går och pratar med en kamera. Det undrar jag också ibland. Men vi får se. Vi får se vart den här vloggen leder. Ja, man vet inte. Vet inte. Den kommer nog förmodligen vara idag och imorgon. Så får vi se. Det beror lite på hur mycket action det blir på vandrarhemmet kanske. Det kanske blir bråk och grejer. UFC live. I Litauen. Ja, alltså har han däckat i skogen någonstans. Han var ganska packad. Och hög och jag vet inte vad. Ja, men nu kör vi. Litauen. Ja, jag kommer till den strand nu igen. Och jag har beställt en burgare som heter Blood Bat with fries and sauce och en öl. 15 euro skulle de ha för detta. Ser man det bra? De heter Mad Brothers. Ska vara någon mexikansk ställe här. Ja. Se vad det blir för gett. Burgare. Här har vi alltså blodbadet i Litauen. Undrar varför det inte är blodbad. Är att han blir så dålig i magen. Ja, ni får väl gå med när jag testar den här lilla, det lilla blodbadet, men jag får nog äta med bestick här, va? Vad är det i? Jalapenos? Var det börjar då? Ja. Tomater. Inte min favorit riktigt, men får se hur det smakar. Första början i Litauen. Den är väldigt saftig och god, ska jag säga. Kanske lite för saftig, kanske därför var blodbad. Den skulle vara lite rödare bara. Fast att den är ändå en väldigt damm. Det är inte därför den heter blodbad, det är inte varför. Men skål! Tja, välkomna tillbaka till vandrarhemmet. Jag ska se om han är kvar nu. Om han är lika galen som han var förut. Säg med! Han har lugnat sig lite kanske. Det kanske täckas nu.
God morgon. Jag har överlevt natten med den här galna mannen. Han var däckad när jag kom hem. Han låg på golvet. Kanske det är ja, men nu har jag kommit till Litauen så sagt. Och jag är inne i en mataffär. Kolla. Paulin. Ica jordgubbssylt. Och de två största bankerna här är Swedbank och SEB. Det är lite kul. Man börjar få känsla av Sverige igen. Vädret också är lite... Kolla här! Strälla! De är jävligt dyra här dock. Kostar typ 4 euro. Vad kostar den? Nu är jorden väldigt hög. Det kostar en kippo för 50 kronor. Kanske gör det. Jag har inte haft 5 på 7 månader. Ja. Hopp, hopp, hopp. Ja, de har ju euro här då. Det är ju nackdelen. Det är ju väldigt dyrt här. Men jag har köpt på mig lite. Axa faktiskt. Ja, kul. Ja, jag vet inte vad vi ska göra. Jag är ganska trött idag. Av någon anledning. Jag vet inte varför. Vi fångar dagen här i Knaus. Nu har jag gått runt här lite i Knaus och tänkte köpa en glass här. Det står en ensam glassbil där borta. Där tänkte jag se vad de har för, vad man hittar för glass i Litauen. Ser lite roligt ut ändå, att det står en helt ensam bil på det. Men det är en park här borta också. Ska jag säga. En väldigt stor park. Men det är söndag. Folk är inte jättemycket ute här, jag vet inte vad de gör. Ligger kanske hemma bakfulla. Var det någon som spelar basket så jag? Ja. Vad ska vi se? Vi får se vad glassen kostar här. Och vad de har för glass. Ja, det blev en mjukglass för 3,5 euro. Ja. Jo. Smakar, ja, nej, inte riktigt samma nyans som hemma, va? Jag ska bli av med lite mynt. Ja. Kommer ni hit så gå till parken och hitta en gul glassbil. Ja, är fortfarande i Litauen och i Knaus. Men jag tänkte faktiskt avsluta videon nu. Jag har gått till någon
fransk vänskapspark mellan Japan och Litauen. Ja, men det har varit en helt okej dag. Väldigt bra väder. Jag skulle vilja gå till en beach någonstans. Jag tror jag ska ta mig till Riga snart. Innan sommaren tar slut. Det ska finnas en beach nära Riga. Vad jag har förstått. Men får se om det blir något. Eller om jag reser för långsamt så att sommaren går över. Det är ju någon 20 augusti så hemma i Sverige nu är det nog inte jättegött väder, va? Men nu är det, när den här släpps är det nog oktober. Eller något, september, oktober. Ja, det är nog fan oktober tror jag. Ja, men det här var lite av knaus i Litauen. I nästa video, då blir det en resevideo igen. Vi kanske ska försöka ta oss in i Belarus, Vitryssland, åka till Minsk på kanalen. Är planen. Så kan vi bocka av det landet också. Ja, men häng med nästa gång när jag försöker få biljetter till och från Minsk. Jag vill inte bara åka in där och inte komma ut igen. Jag vill gärna komma ut därifrån. Så, men planen i nästa video är att dra till Minsk. Men en övernattning i huvudstaden i Litauen. Och sen försöka fixa lite biljetter och skit. Och sen kör vi in i Belarus. Minsk. Ja, men tack för att ni har tittat. Så ses vi nästa gång. Och glöm inte vart ni hittar mig. På YouTube såklart.